Övertidsförlust då mot Visby i Svenska Cupen, utslagna. Berätta lite om matchen. Ja, vad ska jag säga. Vi spelar inte på ett sätt som vi vill spela matcher på överhuvudtaget, tycker jag. Känns osäkert, känns tafatt och vi bjuder på alldeles för mycket kontringar, tycker jag. När de får slå långt liksom, när vi vill gå inom press, och så kommer de ändå förbi våra led och hittar någon 2-1. Så där. Jag tycker att det är lite, vi vinner för lite boll i återerövringen liksom. Men det känns som ni skapar chanser men får inte dit den. Ja, så är det. Alltså vi börjar ju skjuta mer och mer, men bollen trillar inte in riktigt. Men vi är inget att skylla på så heller. Jag tycker att vi ska inte hamna där vi gör. Vi ska inte släppa in så de målen vi släpper in. Och då kan vi spela på en ledning istället. Och då gör det inget att man missar något skott. Det kommer alltid trilla in någon boll. Men nej, jag tycker att jobbet vi lägger ner är för dåligt idag. Det är snart SSL-premiär. Ska Storvreta supportrar vara oroliga? Nej, det tycker jag inte. Vi har ett jobb att göra i gruppen. Vi har kommit in många nya. Vi måste visa grunderna. Liksom. Alltså vad står Storvreta för? Hur jobbar vi? Liksom. Det minsta vi kan kräva av varandra är ju att vi sliter i alla fall. Vi ska inte vara några som tror att vi kan springa runt och spela utanför och göra snygga mål bara, utan vi måste ju lägga ner hjärta i det också. Då kanske bra ändå att det är snart det är SSL-premiär. Dalen borta. Har du några tankar redan nu? Ja, men jag är med revanschlusta. Alltså de här springer och sliter. Dalen kommer springa och slita, det vet vi. Så vi måste ju lägga ner det också. Så jag känner bara att jag vill träna liksom nu. Får vänta till torsdag, fredag och köra liksom. Och sen match på söndag, så det blir lägga ner krut då liksom.